zombie apocalypse. Goddagens. Välkommen till dagens pyrovideo. I dagens video. Tårta. Oj vad bra ljuset blev där. Sorry. Strunt samma. Jag kommer visa den givetvis. Jag ska vända på den. Det är en... Wow. Det är en tårta från Funke Sweden. Sorry vad ljuset blev dåligt. Men det är i alla fall en tårta från Funke Sweden. Den här heter Colosso Triple Gold. Effekten är... Golden glittering tails to three different gold effects combined with strobes and dahlias. Det är 25 squat. Alla är 38 mm. Den kommer hålla på i 34 sekunder. Det är 1 kilo tårta, vilket är en rätt stadig bit. Riktigt fin. Gillar ju det här med att funka har att tårtorna ska stå sig själva. Så batterier och stjärnrör. Kör vi. Okej, då kör vi Colossus Triple Gold. Här kommer Colossus Triple Gold. You heard the man. Light it up. Här kommer Colossus Triple Gold. Review Colossus Triple Gold. Alltså wow, de här knallar. Jag älskar de här detonationerna. Det är inte 50 men det är liksom nära. Det är rejäla pangar, det är det här ljud. Vuff, när de skjuter iväg. Bra smällar, den höll bra takt. En klockren kvalitetstårta rakt in. Jag vände på en kilo, inte så många. Så varenda var ju liksom, jag var stödiga bitar. Gillar den verkligen, gillar formatet på den. Gillar den största bilen, känns trygga. Verkligen uppskattad tårta. Rekommenderas, kom absolut köpa den igen. Vad tyckte du? Har du testat den? Ha det riktigt gött. Hej!